نهج لا يعرف إلا العقاب ولا يسلك إلا طريق التنطع والمشادة والغلو. ولأجل ذلكم عباد الله، وصف الله أمة الإسلام بأنها الأمة الوسط، وما جعلهم خير أمة أخرجت للناس. Királynő is az esten jutalmat fog kapni. كل بحسبه، وهذا هو سر تفضيلها على من سواها من الأمم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا، لأنها هي وحدها التي تملك هذا التوازن وتمسك به مع الوسط، حتى لا يغلب طرف طرفا ولا يبغي جانب على جانب، حتى لا يغلب طرف طرفا ولا يبغي جانب على جانب. ولولا هذا المبدأ لتساوى المحسن والمسيء، والصادق والكاذب، والقاتل والمقتول. والله جل وعلا يقول: وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. ألا إنه ما عم مبدأ الثواب والعقاب مجتمعا. الذين أساءوا بما عملوا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فقال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا، في شهركم هذا، في بلدكم هذا، ألا هل بلغت؟ قالوا: نعم. قال: اللهم اشهد. رواه البخاري ومسلم. ألا فاتقوا الله حجاج بيت الله، واعلموا أن الله شديد العقاب، وأن الله غفور رحيم، وأنه يجب علينا ألا نهمل الثواب، لأن الله جل وعلا يقول: ولا تبخسوا الناس أشياءهم. ويقول صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه. رواه أبو داود. كما يجب علينا في الوقت نفسه ألا نغض الطرف عن العقاب، لأن من أمن العقوبة أساء الأدب، وأن من لم يستح فسيصنع ما شاء متى شاء. فإن من منن الله على عباده عبر العصور، فإن من منن الله. Han tycktes försvinna in i en alldeles egen bekymrad värld. Öppnade sin portfölj, hade alltså fram en lång pappersrull och en penna. Så började han rulla upp pappret, jag såg att det var fullklottrat av anteckningar. Med pennan prickade han av sin checkinglist. Tog ett bra med hatt, rock, rutiner, rock. Kan vi möjligen säga du? Åtminstone för den här stunden, det är trevligare att snacka och sådär. Jag blev överrumplad. Allmänt duande förekom bara inte på den tiden. Alla minst mellan tjänstemän, måna om sin position och främmande besökare. Först i det ögonblicket stod de med att man var norrlänning. Så jag, utan att överanstränga mig, han sträckte fram skrivstödet igen. Tack ska du ha. Plötsligt satte jag med ett stort fotografi av Ernst Rolf framför mig. I spirande förvåning tog jag del av dedikationen till Martin. Och kom ihåg, om din bana ska bli teater, börja den hos din vän Ernst Rolf. Min nyfikenhet började koka. Det är minsann inte många som kan stoltsera med så exklusiva erbjudanden. Min gäst hade naturligtvis räknat med den effekten. Som om det gällde en vardagshändelse berättade han på min uppmaning historien om hur Rolf med sällskap gästat Luleå, hur unge teaterbitne Martin fått hjälpa till bakom scenen och samtidigt på något sätt beretts tillfälle att visa sin talang. Om hur revykungen sedan faktiskt kallat ned det tillfälliga rakstugubiträdet Ljung till Stockholm, allt betalt, för att spela piccolon i en planerad uppsättning av Vita hästen.
Under någon vecka fick Lulegrabben sedan bo på Hotell Atlantic och tära smörgåsbord med delar av den övriga ensemblen. Sedan rasade hela korthuset samman. Vita hästen blev belagd med galoppförbud. Rolf var ruinerad och kände sig sviken, inte bara av gäldenären. Ledningsmanskapet hindrade sig inte från att genomföra sin gärning av Rolfs två ilsket lojala grandanoa-hundar som dovt mullrande spärrade vägen till husse i vattnet. Företaget drog ut på tiden, kvällskylan gjorde sitt och lunginflammation stötte till. Penicillin existerade bara inte och bedrövande snart kom detsamma att gälla Ernst Rolf själv. Unge Ljung återbördades rapt till tvålkoppen i Luleå. Efter att fascinerad ha tagit del av min gästs historia återbördade jag mig själv till nuläget och rafsade samman min tjänstemanna prestige. Jaha, om vi nu ska tala lite om dagens angelägenheter. Vad kan ni då? Vad kan du då? Ja, jag har jobbat i Luleå hemma när jag... Han räckte med pappersrullen. Du kan titta här själv. Börja med 14, det är jobben gjort. Ja, så var man liksom... Jag läste ett antal kryptiska beteckningar som ungefär... Jätten till exempel, vad är det? Jätten? Nej, det är ingenting. Det är ingenting som passar, tror jag. Påsen, vad är det? Påsen, den är bra. Men den ska ses. Det är en sån där... Alltså påsen ska ses? Ja, påsen ska ses. Påsen ska ses. Ja. Orgeln här, vad är det då? Orgeln, ja, det är bara... Det är en imitation jag har. Det är bara imitation. En imitation av en orgel? Ja, visst. Kan man få höra på den? Ja, du får det gärna om du vill. Spelar du piano? Ja, visst. Vilken melodi? Ja, den här. Jaha, vägsång utav Brahms då? Ja, just det. Mm, vilken tonart då? Ja, det... Fort hade han fått fram en liten stämpipa i fickan och blåste. Pip! Det är A-dur. Jaha, om du här vill stiga fram till pianot så... Mm. Han envisat med att stå bortvänd, ville inte visa sitt ansikte när han imiterade. Jag spelade en liten introduktion, kunde knappast hålla både melodin och masken. Han kan vakifan vid Arafa, hijjat al-wada' yawm al-jum'a, fa anzal Allahu alayhi qawla, al-yawm akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakum al-islam. En så kallad biograf-orgel, eller fjärr-orgel som det också hette. Skickligt karikerades en sådans alla olater, snyftiga vibraten och lojtsen. هم الأمة الوسطية فهم وسط بين الغلو والجفاء ووسط بين التكفير والإرجاء وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا والوسط هم العدول الخيار فلم يكن للعدول أن يظلموا ولم يكن للخيار أن يشينوا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا حجاج بيت الله الحرام لقد نفرتم من مزدلفة صباح هذا اليوم بقلوب خاشعة متذللة مشرئبة راجية مغفرة الله ورضوانه وليس السابق اليوم من سبقت به عربته أو سبقت به قدمه وإنما السابق اليوم من سبق به عمله فأخلص حجه لله واتبع سنة نبيه صلى الله عليه وسلم وما كان الله ليخيب من رجاه ولا ليرد من سأله ودعاه واعلموا رحمكم الله أن المشروع لكم في نسككم بعد هذا أن المشروع لكم في نسككم هذا بعد خروجكم من المزدلفة أن ترموا جمرة العقبة وهي الجمرة الكبرى أقرب الجمار إلى مكة فترمونها بسبع حصيات لا تبالغون في صغرهن ولا كبرهن تكبرون مع كل حصاة ثم تنحرون هديكم إن كنتم متمتعين أو قارنين ثم تحلقون أو تقصرون
والحلق أفضل، فقد دعا النبي صلى الله عليه وسلم للمحلقين ثلاثا وللمحلقين واحدا.